21 av Fjuton, ett handbolls lag, har två målvakter, Filip och Adde. Laget har haft 70 straffar emot sig. Filip har tagit 19 av 43 straffar och Adde har tagit 13. Visar att Adde har en högre räddningsprocent än Filip. Aha, ska vi titta. 19 av 43, alltså 70 är straff då. 70 stycken. Så har vi Filip. Så har vi 19 av 43. Och det är ungefär 19 dividerat med 43. Det är ungefär 0,44. Multiplicerar med 100%. Där är det. Eller kanske kan jag 2 då. Så har vi 44,2%. Är det. Ska vi titta på Adde. Arman. Adde hade 13 av. Men vi har 70. Subtraherar med 43. Vad blir det då? Det är 7. 27. Det är bara 27 är Addes del. Så det är ungefär 13 dividerat med 27. Och det är 0,481. Multiplicerar vi med 100%. Så får vi 48,1%. Så kan man säga. Visa att Adde har en högre räddningsprocent än Filip. Jo, Adde har räddat 48%. Men Filip bara 44%. Då har vi visat.